Tjena, det var Gusten här från AP Academy. Vill du bli bättre på musikproduktion i sommar? Ja, men ta tillfället i akt och sök till våra sommarkurser. Vi kommer hålla kurser i både DJ Logic och Fruity Loops. Vi kommer hålla sommarkurserna vid två separata tillfällen. Mellan den 25 och 29 juni och den 30 juli och 3 augusti. Fördelen med att gå en sommarkurs här på AP Academy är att du under 5 dagar får en djupdykning i ämnet. Det är väldigt intensivt, men många tycker det är väldigt kul. Trots att sommarkursen bara är 5 dagar lång så har vi såklart sett till så att ni ska få lära er så mycket som möjligt under de dagarna. Till exempel för er som kommer gå DJ-kursen. Ni kommer bland annat få lära er det jag gör just nu. Att beatmatcha helt på gehör. I och med att vi på AP Academy lär ut genom learning by doing så kommer du kunna få de kunskaper av oss som du behöver för att sen på egen hand efter kursens slut fortsätta utvecklas. Så hur bokar du din sommarkurs? Jo, gå in på apacademy.se och så hittar du den utbildningen som passar dig. Och så anmäler du dig bara. Ju tidigare desto billigare blir det. Jag hoppas vi ses i sommar. Hej!